intressanta fiskar i ålgräsängarna som försöker apa efter att se ut som ett ålgräsblad. Det är mindre havsnålen och tångsnällan, och de är roliga på det sättet att tångsnällan mamman bryr sig inte så mycket om sina ungar, utan hon, så fort hon blir med barn så skyfflar hon alla över till pappan som har en stor ficka på magen. Och han tar hand om alla ungarna tills de föds levande, och så ser han till att de har det bra, medan då är redan mamma och parar sig med en ny hanne.